nu, ner dig! Flytta på dig! Förlåt, det är det som har hänt med Lisa. Men låt mig få prata med henne, för fan! Eva? Vem är det här med Lisa? Ja, men titta på mig då! Vi måste gå. Nej, varför då? Varför kan du inte stanna? Mamma, vet du vad jag vill? Nej, vad vill du? Mer! Ja, men du vet ju inte hur mycket jag har tagit. Du tar jämt för lite. Du vet inte. Då. Ska pappa med? Nej, han måste få sova. Åh, han sover ju alltid ju. Nej, det ska vara pluttmackor. Pucko. Pucko på dig själv, Pucko. Mamma? Mm? Varför gjorde du så där på sjukhuset för? Fingret upp i näsan. Nej, inte i näsan. Jo. Vad taskigt. Sen så räcker tungan också. Ja. Åh, fy, en spindel. Nej, döda den inte. Det börjar ringa om man dödar en spindel. Titta, benen går på. Ja, men då måste vi döda den, älskling. Nej, varför då? Men nu har det bara ont, förstår du. Men ni kanske vill leva ändå. Nej, ingen kan leva så. Det vet väl inte du? Jag måste gå. Nej, varför då? Varför kan du inte stanna? Hallå? Ja, hej. Det är Margareta från sjukhuset. Det gäller Lisa. Eva? Är du där? Eva? Hallå?
Grattis gumman, grattis älsklingen. Jag visst ska leva, jag visst ska leva, jag visst ska leva. Eva, det räcker så, vi går in istället. Vad är det gumman, vad gör du ont någonstans? Ja, men har hon ont så då går vi in. Men lilla gumman, vad är det, vad händer? Vad gör du ont någonstans? Men lilla gumman, vad är det? Vad gör du ont någonstans? Vad ja, gud. Ja, jag filmar nu. Jag är helbild på bägge två här nu. Aj! Ja. Aj! Vänta, så försöker vi komma. Aj! Hon lilla kom. Aj! Hon lilla kom och fick ont i magen. Ja! Ja! Hörna, åter jag på bägge. Och in på catwalken har vi Lisa. Hon visar en morgonrock från Paris. Och under har vi en lila topp ifrån New York och på huvudet har hon en keps ifrån Norge. På fötterna har hon ett par skor. Och lilla hjärtat är glad, ja. Mamma, kom tillbaka. Lisa. Vad ska du? Jag tänkte gå upp lite bara. Får jag följa med? Kom då. Mamma, vet du vad jag vill? Nej, vad vill du?